Hej, jag heter Martin Schibby och är frilansjournalist. Jag har en dröm om en medborgarfinansierad plattform för utrikesjournalistik, Blank Spot Project. Jag tror på en journalistik där reportern och fotografen är på plats, länge, använder fötterna mer än Google, täcker världens vita områden och ger människor en röst som vanligtvis inte träffar journalister. Men den typen av journalistik kostar tid, pengar och resurser. Tillsammans kan vi göra det möjligt. Tillsammans kan vi ta fram kvalitativ utrikesjournalistik. Gå in och stöd oss idag på Funded by Me, eller swisha, eller skicka ett sms, eller sätt in pengar på vårt bankkonto. Ditt bidrag gör skillnad.